Mitt namn är Göran Borg. Du är uppsagd, Göran. Du gör ju aldrig någonting. Har du ens kul någon gång? Har du kvar den där platsen? Vilken? Den tidningen. Det är en rättighet att få vara dum, men det betyder inte att han verkligen ska vara det också. Dricker du kroppfatten? Namaste. Kyss mig, Röv. My name is Yogendra Singh Thakur, sir. Extremely happy to meet you, sir. Andlighet. Kärleken finns överallt. Vilket pladder. They are the most beautiful hands in Delhi now.